Och nästa söndag så är det dags för Sveriges mästerkock VIP. Det betyder att det är så kallade kändisar som kämpar i köket, och vi kan se hur det ser ut. I år står 8 nya matlagningstokiga Very Important Persons redo att ta sig an juryns tuffa utmaningar. Visa oss vad ni går för. Det här blir ju en riktigt tuff uppgift. Det måste vara 100% perfekt. Du har jättehöga förväntningar på det, ska du veta. Jag orkar inte. Helt galet. Oj, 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 oj. Och det är dags för byte. It's taco time! Jag har aldrig ens hållit en fisk. Och du är från Göteborg. Nu är det jag som dömer, inte du. Jag vet det. Vi är inte i riktan nu. Nej. Är det en dunderkatastrof? Yes, chef. Han är ju supermästerkock. Och hjärtligt välkomna mästerkockarna Yvonne Ryding och Gudrun Schyman. Tackar. Alltså, han såg glad ut, Leif Mannerström, där. Ja. Var det en succé? Ja. Ja, jag tror det var succé. Det är hans specialitet. Det är hans absolut viktigaste domän. Det handlar om pannbiff. Mm. Ja, kan vi avslöja. Ja. Och det var väldigt bra. Mm. Väldigt bra, vad härligt. Ja. Han ger så mycket bra tips faktiskt också. Han säger inte precis exakt hur du ska göra, men han ger väldigt fina tips. Så det var väldigt tryggt att ha honom med. Jag råkar veta att ni båda två är väldigt matlagningsintresserade och kunniga. Men alltså det här att ställa sig och tävla på tid, hur var det? Det var fruktansvärt jobbigt, men kul! Ja, efteråt. Alltså jag tycker det här med tidsfaktorn var en oerhörd stress helt enkelt. Man är ju van att laga, eller jag i alla fall. Och jag lagar gärna åt många. Och sen när det är färdigt så säger jag, vart och god och kom, nu är det klart. Precis. Här är det ju liksom klockan som styr. Mm. Och det blir jättestressigt. Man tycker en timme, det är hur mycket tid som helst. Mm. Det är det inte alls. Det går väldigt, väldigt fort. Och så det blir liksom kortslutning med jämna mellanrum. Man står där och vet inte vad man... Jag skulle vispa en och grädde. Gick och hämtade en sån här matberedare eller någonting och stod där. Vad gör jag? Ingen aning. Det var bara hjärnsläpp. Känner du igen det? Ja, men det är absolut. Alltså, det är ju det här. Alltså, man är så inne. Man lallar ju på hemma i köket. Men just när man blir utmanad med nya rätter som du kanske... du har väl kanske gjort det någon gång, du vet, så här, efter recept så här, och du har all tid i världen, då är det ju inga problem. Men när man står inför att verkligen försöka hinna planera någonting, när ska jag börja med potatisen nu så att den hinner bli klar så jag kan göra potatismos, så när jag gör andra och så på 60 minuter. Det är jättesvårt. Men får ni recept eller måste man liksom... Nej, vi får inte recept. Nej. Vi får lite hintar, men det mesta här är liksom, nu ska du göra det här. Ja. Hur kan du låta dig göra en... Vi har ju fått... vi fick ju några så här, träna på att och träna sådär. Mm. Men det, man får ju inte läsa recept. Det är ju det som är också problemet. Ja. Då ska man ha det där i huvudet. Jag kan inte sova. Jag låg och vevade recept liksom, på nätterna. Och tänkte så här, jag ska komma ihåg det. Hade du gjort pasta? Nej, men jag hade ju tränat hemma en gång. Och det gick jättebra. Ja. Men ja, det var ju många andra saker. Mm. Man skulle träna på att rensa fisk, platt fisk och sådär. Det har ju inte jag gjort dagligdags, ska jag erkänna. Det fick jag faktiskt hjälp av Ellen, som är med också, Ellen Bergström. Ni fuskar lite. Hon är världens gulligaste. Jag hjälper dig, Yvonne, jag hjälper dig. Ja, det låter bra. Ja. Men jag tänkte att nu är vi ju här och ni har tävlingen är ju så att säga redan inspelad och ska börja visas. Men vi kan ju inte undgå att låta er ändå pröva era kunskaper redan nu. Oj! Så ni kan titta här, en av era domare har ett litet, en fråga helt enkelt. Okej! Hej Yvonne och hej Gudrun. Nu är det dags. Och vet ni vad, ni kommer inte undan idag heller, utan jag kommer faktiskt med en utmaning här till er. Och den är väldigt lätt. Ni kommer få dofta på två stycken olika örter. Och sen ska ni bara berätta för tittarna vilka de är. Och det där, det kommer ni ju sätta på en gång. Men jag kommer faktiskt ge en liten ledtråd. Och det är att den ena örten är en svensk favorit och den andra är väldigt, väldigt omtyckt i Frankrike. Ja, koncentrera er, samla ihop er och så kör ni. Och så kommer ni bara göra det där
hur lätt som helst. Jag tappar lukten. Oj, är det covid? Jag är det tror det är en sån här post-covid. Ja, det är på riktigt, är det sant? Alltså. Nej, men, lukt och smak. Ja. Då har du ett visst handikapp där som vi tar hänsyn till. Men eller hur? Vi kan ju gröva ändå. Ska du börja med den då? Och så börjar jag med den här. Mm. Ja, nej, hon satte det direkt. Pinsamt, jag känner ingenting. Nej, det gör inte det. Men alltså, Gudrun, hade du den här post-covid redan när du gjorde tävlingen? Nej, nej. Nej, det kom efteråt. Det var ju tur i alla fall. Ja, det var väldigt tur. Nej, men jag märkte, det kom någon i början av sommaren där och sa att titta här, lille konvaljer, bara det doftar. Ingenting. Ja, men hur är det då? Ja, hur är det? Jag vet inte. Jag tänker inte så mycket på det. Men just nu blir jag ju påminn om det. Så är det ju. Men jag var ju i samma läge. Faktiskt, det har blivit bättre för mig nu. Men jag var i samma läge när vi spelade in. För då hade jag jättejobbigt med smak och lukt också efter covid. Så jag fick verkligen... Du vet, man vill säga, man smakar, men du, smakar, nu ska smakar. Du inte prata, nej, nu måste du berätta. Ja, den här som var... Den där, det var dragon. Rätt! Ja. Och den andra persilja. Alltså, det här är ju mästerkockarna. Det var de som vann. Men det som var roligt, jag ska säga, när man kom ur den här stressen och kunde se tillbaka lite, så tycker jag det som var roligt, alltså man lär sig någonting genom att vara med. Och det som jag fick upp ögonen för mera var just det här att man också äter med ögonen. Mm. Att det är viktigt att lägga upp. Så att jag har börjat med hemma. Istället för att jag sätter fram liksom allting och alla får ta, så visar jag så här blev det. Och sen så går jag tillbaka och så lägger jag upp på tallriken. Oj. Och då får man en helt annan blick för vad rätten är. Ja, nu när jag tänker, det var lite, jag har ätit middag hemma hos dig med min man igår. När vi det var lite slafsigt. Det var jättegott. Ja, nej, men det är ett annat sätt. Det där att det betyder en del hur man presenterar. Och då kan man ju också ha på någon liten persilja eller någonting där, så att det lyfter upp. Och det där tycker jag att jag lärde mig att ha bättre blick för än vad jag hade tidigare. Vad har du lärt dig? Nej, men jag har verkligen lärt mig att våga krydda mer. För det var någonting som juryn verkligen uppmanade oss hela tiden. Var inte rädda för att krydda. Så det faktiskt har jag namnat väldigt mycket nu och blivit bättre på. Jag är också svindålig på att lägga upp. Det kommer att synas. Verkligen be på det. Men jag jobbar på det. Jag liksom är mycket mer mån om att det smakar bra. Men jag är intresserad av, för att vi är ju kanske lite till åren komna alla här, som sitter här. Att det är så lätt att man hamnar i sin smakpalett. Ja. Jag har alltid den lilla chilin och lilla citron och lilla liksom sådär. Ja. Och sen blir allting smaka lite likadant. Eller, har ni vidgat era paletter? Ja, jag tycker det. Jag tycker också att det var bra. Jag har börjat använda citron mer än vad jag gjorde tidigare. Och det visar sig att det är bra lite här och där faktiskt. Att få den här fräschören eller vad man ska kalla det för. Och jag har faktiskt börjat använda en liten dust av cayennepeppar lite här och där. Inte på något vis att det ska ta över, utan det är bara en liten höjare. Och det tycker jag gör väldigt mycket faktiskt. Det blir en... Men om vi då tittar hemma, har liksom familjelivet påverkats någonting av att... Det påverkades då, eftersom det var så intensivt när det där pågick. Nej, men det tycker inte jag. Men jag märkte det var ju också innan det. Under coviden så märkte jag att jag plötsligt började vara mer i köket. Jag var mer hemma, jag reste ju inte alls som jag brukar göra. Och då visade det sig att jag var mycket mer i köket. Och jag tyckte att det var rätt trevligt. Alltså att fundera på, nu ska vi ha så äter vi lunch där och så bara. Men vad har ni för hållning? I och med att du sitter här och har varit engagerad i jämställdhetsfrågor hela livet. Ja. Att jag hade ett samtal med en väninna. Vi tycker både om att laga mat och liksom, och det kan bli ett krävande, för man vill hela tiden säga jaha. Mm. Här, vad tyckte ni då? Ja. Kan jag få lite tacksamhet? Ja. Underförstått. Ja. Sådär, men de kanske inte alls var intresserade av att äta den här måltiden just nu. De kunde slafsa ut en tallrik fi lika gärna. Alltså, hur förhåller ni er till det där? Nej, men jag tycker det. Jag har inga problem med det. Alltså, Jacques som jag lever med uppskattar ju god mat. Så att det är inte några problem. Så har det varit hela tiden. Vi lagar ju inte mat ihop. För vi har väldigt olika förhållningssätt till hur man gör och i vilken ordning och allt möjligt sånt där. Vi gör på väldigt olika sätt. Så du säger, nu ansvarar jag för maten idag. Och då är det total entreprenad. Nej, jag lagar mat när barnen kommer hem.
Så annars lagar jag mat till mig själv. Och då blir det ju inte att jag liksom kan, då tar jag filen kanske eller någon annan genväg. Så jag bara kör liksom. Men när ungarna kommer hem, då är det, ja, så kör vi köttbullar idag. Ja, gud, det gör vi. Eller gör vi italiensk mat, eller vad gör vi? Och då går jag verkligen all in. Och då vill ju alla vara med också. Vad det härligt. Tycker jag är jättekul. Vi ser oerhört mycket fram emot att se er begå matlagning. Ja, det blir spännande. Nej, det kan vi lova. Det blir jätteroligt. Det blir mycket konstigt och fadäser hit och dit. Premiären är den 2 oktober och det kommer sändas söndagar 21.00 TV4 Play och TV4. Tack snälla för att ni kom hit. Tack för att jag hoppas att armen går bra. Du ramlade i trädgården. Ja, precis. Nu